Hej, Starlight Event Björn. Vilken gala, va? Härligt. Mår ni bra allihopa? Du, jag ser en ledig stol här. Det är någon som har flyttat på sig, eller? Vem är det som sitter här? Jaha, okej. Okay. Ja, tack så mycket. Jävla kraka, vad fan. Oh, helvetes. Där, satan springer iväg. Hej, Starlight Event Björn. Akraka. Ja, vilken härlig kväll, eller hur? Var sitter du någonstans egentligen? Ja, just det, men din riktiga plats, vad är den? Ja, vet du vad? Om du bara följer med mig här så ska vi se. Det finns, alla har egen plats här, så ikväll. Vi kan inte ha en massa förvirrade friidrottare som skuttar omkring mellan borden här bara. Så sitter du här. Så får vi börja mingla sen, ska du se. Så. Men du, ursäkta, vad håller du på med? Är det var akrakan. Hon ja. Hade börjat mingla redan. Det är ju mingel vid 22. Man kan inte mingla nu, tänker jag. Men gud, vad du är svensk och stel ibland. Det gör ingenting. Kom Maria, det gör ingenting. Absolut inte. Förlåt oss. Du kan sitta där, och det är tränaren du pratar med. Ja, han är söt, tycker jag. Så, jättefint. Så, det går jättebra. Så där. Vadå stel och svensk? Va? Vi har ju bordsplaceringen här i timmar. Så man bara skuttar runt. Vad fan är det, Bobbadilla det här, eller? Va? Ursäkta, Akraka. Hej, Björn. Du, vet du vad? Om du bara följer med mig här och sitter på din egen plats istället, va? Så ska du se att det är Maria, men det är helt okej. Kom med mig. Vi sätter oss här. Nej, det är inte alls okej! Kan inte bara springa runt här och såna jävla höns. Du får fan sitta på din plats tills det är mingeldags 22.00. Sitt ner här! Fattar du det? Sitt, Akraka! Sitt! Sitt! Nu lugnar du ner dig. Jag är lugn. Nu lugnar du ner dig. Jag är lugn. Nu lugnar du ner dig. Jag är lugn. Lugna ner dig. Jag är lugn. Lugna ner dig. Jag är lugn. Jag är lugn. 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 Aj! Kom hit! Kom hit! Din jävla frisyrballerina! Kom hit! Kom hit med det! Kom hit! Kom hit! Jag tar dig! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Kom hit! Aj! Det är pass på kungen! Det är inte alls pass på kungen. Det är det visst det. Det är inte alls det. Det är det visst det. Det är inte alls pass på kungen. Ers majestät. Det är inte pass på ers majestät. Jag ser det. Det är inte pass på ers majestät alls. Shit. Kom hit. Kom hit, ditt fladdriga festfisa kossa. Kom hit. Kom hit. Nej, men det gör ont. Det gör ont. Ta hit. Inte på riktigt. Inte på riktigt. Eller. Kom hit. Jävla slöjna! Ett stort grattis till Christian Olsson, en fantastisk idrottsman. Ja, jag var ju på plats nere i München när svenskarna tog guld och framförallt Christian då. Och när man ser de ögonen han har när han står vid pallen så fattar man att... Hej! Mitt namn är Tony Rickardsson. Jag vill bara säga grattis till årets manliga idrottare, Christian Olsson. Det är en värdig vinnare. Själv så har jag inte fått något pris. Men det är bara att ni ska veta att jag respekterar det här beslutet. Jag menar, det är ju en fantastisk insats som han har gjort. Stå där i en varm och skön inomhushall och springa så där jättefort i 25 meter och hoppa ner i sandlådan. Det är bra gjort, Christian. Och framförallt så är det ju jävligt manligt. Med kortbyxor i polyester, minetrosa och ring i örat. Jag menar, det är ju inte som jag som kör speedway med brutna handleder, svamp i skrevet och som spyr i hjälmen när jag tar VM-guld. För femte gången. Men det är väl omanligt det. När jag snurrar runt i 120 km i timmen, 60 hit om dagen, upp klockan 3 på morgonen, 320 mil i bussen, färjan över, ny tävling, England. 30 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa bägge armarna, färjan över, ny tävling, Polen och Bajamaja i Krakow. Nej då. Nej då, jag är inte bitter.
Ja, men det finns ju många representanter här ikväll för sporten som är mycket manligare än den jag håller på med. Jag menar... pingpong. Ja, det vet man ju själv när man var liten och gick till ungdomsgården efter skolan och koronspelet var bokat så man fick spela pingpong istället. Det var ju jävligt manligt. Tjejerna stod och suktade ut med väggarna där. Eller hur, Jörgen? Och Börje Salming, vad fan jag menar, det gör ju skitont att få en tackling med såna här stora mjuka vantar. Och sen åka ut i båset och vila sig 27 minuter. Och få bli omplåstrad med salva i ansiktet och varm dryck. Och sen bara få massage och 24 miljoner dollar. Jag menar, det. Det måste ju svida något fruktansvärt att börja, det förstår jag. Nej då. Så jag är inte bitter. Jag menar, bara det får komma hit och se Globen. För fjärde gången. Du kan säga till mig det att håll min stoltorn, jag ska bara upp och hämta priset. Det har jag gjort 4 år i rad nu. Men jag ställer upp igen, självklart. Ja, men det är skillnad. Ta Patrik Sjöberg till exempel. Fan, rakt upp i luften och sen landa i en sån här stor otäck matta. Fan, det är ju hårda killar vi pratar om här. Brottarna, Abraham, man skulle aldrig våga. Upp där på mattan och kramas. Och mysa, det är ju skittufft, ja, för fan. Och alla fotbollslirarna här, 2x45 minuter, springa runt i kortbyxor med i solen med kompisarna och sparka boll. Det är oerhört manligt. Det är tufft. Nej då, det är inte så att jag inte unnar den här jävla fjollan där priset. Det är klart jag gör. Han har tränat i sandlådan i 4 år nu och flyttat till Monaco och kan inte språket, så han... Han behöver verkligen den här uppmuntran. Ja, fan. Så jag vill citera Per Elofsson. En riktig manlig förebild som gjort karriär i kroppsstrumpa. Jag vill tacka mamma och pappa. Ja, men det är ju skittufft, ju, för fan. Så skit i det nu så syns vi nästa år igen. Hej. Robert Gustafsson, mina damer och herrar. I mitten av 80-talet så var det finanskris i USA. På Wall Street så var det många mäklare som hade det jobbigt. Många av dem gick in i väggen och flera gjorde det ett antal gånger. Och ett fåtal av dem tyckte att det där var ju faktiskt ganska roligt. Ja, det var ju det. Alltså, de började ägna mer och mer av sin tid på arbetet till att just gå in i väggen. Och nu, 20 år senare, så rockar det här inte bara fett, det är coolt också. Det handlar om en ny extremsport. Det handlar om walling. Jag tänkte ut en ny vägg, va? Ja, vet du vad? Du ska inte tänka. Nej, fan. Du ska bara göra. När man börjar tänka, då är det kört. Då är det riktigt kört redan. Man tänker man rakt in, sen tar man konsekvenserna efterpå. Nej, det är inget bra. Jag tror det är bättre som du gjorde först. Upp med den och sen vända så. För du har tappat fart. Du har tappat fart. Jo, men du säger att det är ett nytt trick. Jag har redan sett de där grejerna. Det är gamla grejer. Ah. Du filmar. Skater är skittöntig. Du är så jävla töntig. Många skidåkare pratar om att gå in i väggen. Vi springer! Det är att ungdomarna får förberedelse för vuxenvärlden. Alla vuxna går in i väggen. 500 000 har gått in i väggen bara det här året. Varför har walling blivit så stort? Jo, för att det är enkelt. Man behöver i stort sett bara en sån här, hård yta. En vägg är till för att skilja ett rum från ett annat rum. Men sen wall, den är till för att du ska springa in i den. Det är klart att det kostar massa pengar, jag menar, du kan inte köra den här grejen i slummen liksom. Då skulle husen rasa ihop. Det har fått liksom en sån här, vad heter, rikemansstämpel över sig. Ungefär som, det är inte värre än, vadå med, det är inte värre än minigolf. När skateboarding, snowboarding ges ut på video, då är de feta tricken och de lätta skadorna som liksom fokuseras. I walling, där är det skadorna som är tricken.
gå med pannan före så att det blir en blodfläck på väggen som har formen av Afrika. Och kolla! Kolla vad snyggt det täckta Somalia. Det är inte många som grejer den här grejen. Alltså. Den absolut fräckaste, grymmaste och svåraste grejen du kan göra, det är karuchi. Kroppen förarnar smällen innan den kommer. Och liksom av den liksom stressen så får du hjärtattack och dör. Bara någon meter från wallen. Hey, vadå jag menar karuchi. Du får bara uppleva den grejen kanske en gång i karriären. Två kanske. Vad fan sitter ni i salen? Salen är golvet. Vi har vår egen klädstil. Vi har vår egen musik, vårt eget språk. Våra egna efterrätter. Oh, kom igen då! Karuchi! Fick ni det? Han dog för fan. Filma. Det här är Alva Jones. Han har just gjort en karuchi. Jävla häftig kille. Vad jävla häftig kille? Jag måste fota. Vi vill bli respekterade. Vi vill bli sedda. Vi vill bli godkända som olympisk gren till Leipzig 2032. Vi fick under inslagets gång ett telefonsamtal från SVT:s verkställande direktör Kristina Jutterström. Hon krävde att vi skulle tala om att det här inslaget inte var på riktigt. Och nu har vi gjort det. Vissa har det, andra inte, sjöng Bo Kasper en gång. Men sanningen är faktiskt att alla, precis alla, kan träna upp sin personlighet. Det står Henrik Schyffert. Kör Henrik. Tack så mycket Claes. Som tv-kändis och allmänt snygg kille så blir jag ofta kontaktad av olika hjälporganisationer. Men det är alltid lika svårt att veta vem man ska låna ut sitt eftertraktade ansikte till. Så därför blev jag jätteglad när jag blev uppringd av Stig Strands idrottspersonlighetsgymnasium. En skola som jag nu varit med och sponsrat i nästan 14 års tid. Vill du vara en stark idrottspersonlighet i Sverige idag så räcker det inte att köpa ett par blåa duschtofflor och säga att man gillar Ulf Lundell. Du måste vara mer speciell än så. Så det vi gör på Stig Strands idrottspersonlighetsgymnasium, det är att vi hjälper idrottsstjärnorna att hitta sin egen personlighet. Som Ingemar Stenmark till exempel. När han först kom upp till oss så var det en helt annan kille. Han var helt galen, det var brallorna ner och helikoptern hela tiden. Men då fick vi gå in där och peta till det där och jobba tillsammans med Ingemar. Och efter ett halvår i skolbänken så blev han den här fåordiga skatteplaneraren som vi alla älskar idag. Ofta är det ju så att det är de små sakerna som gör de stora personligheterna. Jag minns till exempel med glädje när vi fick Patrik Sjöberg att röka sin första cigarett under inhoppningen i Grekland 87. Eller den där magiska kvällen när Frank Andersson slätade av Grynet Molvig efter Melodifestivalen 78. Att vara heltidsatlet i Sverige idag, det kräver sponsring. Och företagen, de letar efter personligheter. Idag så räcker det inte att kunna leka plockepinn i en skidbacke och designa sina egna örhängen för att få smälla i sig 200 ris i frutti utan att betala en spänn. Det krävs en personlighet där också. Idag så räcker det inte att kunna saxa 1,90, ha platt mage och hångla upp en filmregissör för att få nasa V6 i pausen på Big Brother. Det krävs en personlighet där också. Och det var faktiskt kungens farfars far, Gustav den femte, som var den första idrottsmannen som gjorde den här kopplingen. No offense, ers majestät, men så jävla bra på tennis var han faktiskt inte. Men med rätt personlighet och lite bollkänsla så kunde han helt plötsligt bli sponsrad av en burk lättrökta sardiner. Och det är den synergin som vi söker. Många tror ju så här, att jobba på Stig Strands idrottspersonlighetsgymnasium, det är att sitta och tatuera diva i rumpan på en massa simmerskor och sen försöka kränga de här rumporna till olika fälg- och däckentreprenörer runt om i Sverige. Och ja, det är ju en del av den gråa vardagen. Men ibland så kommer det ett naturbarn. En personligheternas Mike Tyson.
Och då gäller det för oss lite äldre att hålla tillbaka och låta dem utvecklas i sin egen takt. Och årets pristagare är ett praktexempel på det där. Det enda vi behövde göra, det var att bleka håret, slänga in ett tyskt y i efternamnet och skicka iväg henne till junior-VM. Mina damer och herrar, det är en stor ära för mig att kunna dela ut årets idrottspersonlighetspris till Carolina Klüft! I Globen, Carolina Klüft. Vi ser Henry Schyffert överlämna priset till Carolina. Öppna detta stora paket där ett av prisen är en resa för två till Disneyland Resort i Paris. Och det är ingen död hund, det är Ior. En död hund. Grattis. Men du är inte arg på mig, va? Nej, jag är inte arg på dig. Låt mig bry sig. Jag bara känner att jag orkar inte med dig. Men det blir ju spänt. Det är ju ett jättestort jobb det här. Alla... Alla är jättenöjda. Ja. Och nu är det ju över. Nu är det klart. Nej, det är järnpriset också. Det kommer gå bra. Kom. Gråt nu. Vad fan, se på Frölander, vad fan. Fjäril sim i badmössa. Och handbollslandslaget, och kast med en liten boll och sådana där handledsmuffar. Ja, vad fan. Jag är inte bitter. Du.